En annan grej då. Då är det Filip Hammar och Fredrik Wingensson har en ny film ute. Tårtgeneralen kommer strax. Säkert jättekul. Premiär i helgen tror jag. Är det så? Okej. Okay. En av huvudrollerna spelas av en kvinna som heter Agnes. Ja. Som också då är ihop med Filip Hammar. Mm. Ja, jag förstår vad du... Nej. Tema här inte. Och då läser jag i senaste Café, en intervju med Filip Hammar. Så en fråga så här: din nya flickvän har en roll i filmen. Är du orolig för nepotismanklagelser? Och då svarar Filip: om någon skulle komma dragandes med det där, så är gränsen nästan till kvinnohat. Att man utgår ifrån att Agnes inte fick rollen på grund av sina kvaliteter som skådespelerska. Hon fick provfilma precis som alla andra. Det är väl inte att man utgår, det är väl att man att det kan väckas en misstanke. Ja. Nej, förstår inte Filip Hammar hur korkad han låter här. Jag tror han blir irriterad på frågan. Ja, för att han är lite för nära sanningen. Ja. Nej, men jag menar bara provfilma som alla andra. Det fick hon ju inte, för att hon har ju även legat med Filip Hammar. Om det skulle vara precis som alla andra, då skulle de ju rada upp 100 skådespelare. Och så måste alla, var och en, gå in i ett rum och ligga med Filip Hammar. Ja, och det. Sen får han bedöma dem. Men framförallt var det väl inte själva provfilmningen folk tyckte var nepotismen. Nej. Det var väl att han valde henne. Ja, alltså, jag förstår ju att hon valde. Alltså, jag menar bara att, kan man inte vara lite... Man måste ju förstå hur man framstår här. Om jag har haft till exempel min fru i den här podcasten massa gånger. När jag intervjuade Sveriges 20 roligaste så var hon en av gästerna. Jag tycker att hon är en av Sveriges 20 roligaste, absolut. Men jag måste ju också medge att hade Henrik Schyffert haft en sån podcast, så hade antagligen inte min fru blivit intervjuad. Det är ju inte, alltså, det är inte, jag är inte henne mindre rolig, men man framstår ju som en idiot om man påstår att det är exakt lika. Så oj, hon råkar även vara bäst. Ja, det är hon säkert. Men man kan ju inte bara strunta i det faktum att man är ihop med människor. Tror ni Helena Bergström har gått på casting för alla Colin Nutley-filmer? Ja, det har hon säkert. Men det är en sån liksom vanlig psykopatidé, den här att man ska behandla alla människor likadant, eller som man själv vill bli behandlad. Att man liksom inte skulle väga in några andra faktorer än att de är människor. Behandla inte dina barn. Nej, precis bättre. Som du behandlar. Nej. Att det finns liksom en regel. Men det är väl då en vacker tanke? Är det verkligen det? Att man ska behandla alla människor exakt likadant, oavsett vad de gjort mot dig, vad du har för relation till dem. Det är ju egentligen en fascistoid idé väl? Ja, men vad hade varit ett vettigt svar här då hade ju varit, okej, din nya flickvän har en roll i filmen, är du orolig för nepotism och anklagelser? Ja, jag förstår att folk skulle kunna tänka så. Ja. Och givetvis så har det ju lämpat sig så bra för Agnes att jag är ansvarig för att ge rollerna, och då har hon ju fått en chans att visa upp här vilken fantastisk skådespelerska hon är. Men framförallt är hon en väldigt duktig skådespelerska som inte har fått chansen tidigare, för då var hon låg hon inte med regissören. Nej, det här skulle hon inte. Nej, det här sista skulle hon inte ha sagt. Men kan de inte tänka sig in i liksom hur sinnessjuk motsatsen är, att de har ett liv tillsammans. Hon är arbetslös skådis. Han gör en film. Hur ska deras liksom vardagsliv fungera om han låtsas, de låtsas inte om att han hur lätt som helst skulle kunna lösa alla hennes problem? Finns det någon chans för dig? Finns det några tjejroller i den där filmen? Ja, absolut. Hur många som helst. Huvudrollsinnehaverskan, hon är 26 år, tänker att en blond tjej. Så vi ska såklart testa hundratals andra tjejer. Vi ska dammsuga hela Sverige efter kvinnliga skådespelerskor. Det här bygger ju också på att folk låtsas om att det är väldigt, väldigt svårt med att vara filmskådespelare. Mm. Att det kräver vissa fantastiska egenskaper som Filip Hammars flickvän inte skulle kunna leva upp till. Nej, varför skulle hon inte det? Säg att de provfilmade 100 människor de också. Ja. Så skulle alla de 100 kunna göra den rollen. För jag tror inte det är så himla svårt att vara filmskådis. Nej, det får stå för dig. Jag tror säkert att det är jättesvårt. Jag är mer också. Men är det inte lite som den här släkten till han 92-åriga miljardären när Anna Nicole Smith dök upp på en julfest och satte sig i sin nya pojkväns knä? Vem är Filip Hammar här då? Är det han miljardären? Han i rullstolen. Han gubben i rullstolen. Ja, men jag tänker att resten av släkten sa att det är nog inte bara ren kärlek från hennes, alltså att misstankar väcktes lite där över glöggen så här.
tror ni verkligen de är kära? Hon är 37, han är 92. Och då sa han, 92-åriga gubben, om ni tänker så är det bara angränsa till kvinnohat. Oväntat. Om Howard Hughes eller vad han heter, den oljemiljonär bara. Miljardär. Förlåt mig. Ja, miljardär, förlåt. Håller ni på med kvinnohat här? Jag tycker det är kränkande av er att inte se. Vad har ni för bild av kvinnor egentligen? Men det är roligt att det är ett sånt buzzword, kvinnohat, att man kan drämma till med det. Och sen så ja, det är det inga man, följdfrågor på det. Nej. Det är som ett sånt stoppord i sadomasochism, va? Ja. Vilken rolig twist det skulle vara om det var en stoppord. Alltså att man står där man kör upp ett äpple i munnen på en kvinna och så bara säger, skriker hon kvinnohat. Och så bara, oj då. Nu blir jag medveten om mina privilegier. Ja, men det är ett bra stoppord. Väldigt tydligt stoppord, ja. Än att ha någon sån här kefir eller något. Nu har den här leken utvecklats lite kvinnohat. Okej, då backar jag och tar ut äpplet. Är det sånt där kvinnohat du gillar eller är det... vi borde tagit ett bättre. Det är som att ha ajaj som stoppord nästan. Jag kommer. Alltså då får vi backa. Slutligen då, jag tycker också att man fastnar någonstans i den, i det som du sa K, att bara föreställa er då att Filip då väljer och provspelar sin tjej, han provspelar några andra, sen kommer han hem en dag och säger så här: älskling, du gav allt vad du hade. Tyvärr räckte det inte hela vägen fram. Ja, eller skickar ett brev med tack för din ansökan, men tyvärr har rollen tillsatt av annan. Du, alltså, klassiskt. Ja, men det är ju ungefär det de som tycker det skulle vara så himla hemskt om hon fått gå före i en kö. Jag tycker inte ens att det är något fel. Jag tycker att det är människor... ingen som har ifrågasatt att Woody Allen spelar huvudrollen i sina egna... Han har skrivit filmen, han regisserar filmen, han väljer sig själv som huvudrollsinnehavare. Ingen fråga om det är någon form av... Jag skulle säga att det finns nästan alltid något som går bortom... Det är ingen som frågar så här, var Scarlett Johansson verkligen den allra, allra bästa skådespelerskan? Man väger ju alltid in någon annan faktor. Till exempel. Hon säljer biljetter kända, till exempel. Är de liksom snygga att titta på? Visst. Och då skulle ju en sån säljvariabel skulle kunna vara, man ligger även med rollbesättaren. Ja. Till exempel. Utan att det är kvinnohat. Absolut inte kvinnohat. Jag skulle ju döda för att jag låg med någon som kunde ge mig någon slags makt i samhället. Min tjej har ju ingen makt. Det är ju helt värdelöst. Det är helt meningslöst sex. Ja, jag ligger med henne helt i onödan. Jag får ingen makt. Men det gör dig till en väldigt fin människa. Ja, det att du inte har några baktankar. Ja, det vet jag inte.